Det här är en film om svordomar. Fan i helvete, så jävla skitballe. Vad är en svordom? Och var kommer de ifrån? Och hur skiljer de sig i olika åldrar? Det ska vi nu ta reda på. Följ med här. Helvetes jävla skit, helvetes jävla kuk. Vilken är din värsta svordom? Järnspikar. Det är nog fy faro. Dynghög. Kräftsvulst. Jävla stompskott i ett jävla klappträtt. Fan i helvete, skit. Fan i helvete. Kuk. Vill du också önska säga kuk? Balle. Vad säger ni när ni blir arga? Ja, jag brukar faktiskt säga fuck. Mm. Jag brukar säga what the hell. Hora. Det är förnedrar. Helvetes jävla skit! Vilken är din värsta och vanligaste svordom? Som jag själv använder? Ja. Jag svär faktiskt inte. Jag gör inte det. Men om mina elever så är det ju könsord och sånt. Det tycker jag är värst. Men det räknas i svordomar. Ja, det gör det. Vilken är den vanligaste då? Ja, det är väl det som är på F, kanske. F-word. Helvete. Vilken är din värsta och vanligaste svordom? Könsordom. Ja, kuk, kanske. Jävla kuk. Ja. Vore du med när du var yngre? Ja, det gjorde jag. Och sen svär jag på finska för sig. Är det finnisk? Ja. Vad sa man då? Perkele. Men det är inte så, det är inte värsta, det är så jag brukar säga. Vad är värsta i Finland då? Ja, det vet jag faktiskt inte, jag använder bara perkele. Vilken är din värsta svordom? Ja, jag vet inte vilken som är den värsta svordomen. Men jag tycker såna här könsord är de värsta svordomarna, de tycker jag illa om. Vilken är det du använder när du blir riktigt, riktigt arg? Vad skulle jag säga när jag tappar behärskningen? Jävlar! Någonting sådant möjligen då. Svor du oftare när du var yngre? Eller än du gör nu? Ja, det tror jag faktiskt. Uh-huh. Ja. Det berodde nog på att man umgicks med människor som svor lite mer. Mm. Jag tror att det påverkar en i någon mån. Var det annorlunda svordomar när det var yngre än vad man använder nu? För nu använder man ju mycket könsord och... Ja, det var inte så vanligt när jag växte. Vad sa man då ofta? Det var fan och helvete och jävlar. Och... Okej. Ja. Det var mer av det hållet. Ja. Mm. Vilken är din värsta svordom? Ja, vilken är min värsta? Ja, det vet jag faktiskt inte. Vad brukar du säga när du blir arg då? Ja, det vill ni nog inte höra. För jag är änka och jag har ett stort hus. Och när jag ska hålla på med någonting, då blir jag så förbannad ibland. Så då blir det mycket svordomar. Kan vi ta ett exempel? Det är tur att ingen är jävlar i helvetes förbannade skit kan det bli. Tack så jättemycket. Det är jättebra. Förändras någonting sen du var liten? Alltså svor du mer? Nej, att jag är generationen som inte har svurit så mycket. Ja, nu tror jag att det är lite annorlunda. Mm. Det var väl mycket jävlar och fan förut. Men det här är ju lite annat. Mm. Vilken är din värsta svordom? Jävlar. Man kan även uttrycka sin ilska på andra sätt än genom ord. Thank you.
Din jävla negerbralle! Fitta, hora, kuk. Könsord blir allt vanligare. Kuk, kanske. Jävla kuk. Det är könsord och sånt, det tycker jag är värst. Kuk. Könsord är de värsta svordomarna, de tycker jag illa om. Kuk. Balle. Balle. Man svär mer i stilens hetta och i vanliga konversationer inte så ofta. Brännvinsadvokat, obetydliga kvalster, norrbagge, lögnhals, vidriga varulvar, murmeldjur, glamourhor, nektrofil, jävla fobik, kukhäst, rövhår, lag, nej ditt härk, jävla bloggare, fetto, rumpalapsi, pucko, 17 gubbar, kandes, frankenbären, tjockmock, containerpundare, fifesören, ärkebo, Hollywoodregissör, borisist, fillegris, fitta, drummen, din jävla pinjenöt, ditt snedvida lider, rövgryta. Tror du eller ej, men det här är faktiskt svordomar. Det finns ju egentligen ingen förutsättning för vilka ord som är svordomar, utan definitionen av en svordom är ordet du använder för att uttrycka missnöjdhet, ilska och andra ofta aggressiv liknande känslor. Det här är en film av Sofia, Erika, Benjamin. Det här var allt för oss.